att jag alltid känner mig så otroligt fånig när jag börjar prata. Det väller över mig en massa dåligt självförtroende. Som... Oj, nu filmar jag ju det här också. Okej. Ja, men det jag ville ha sagt var att jag får dåligt självförtroende när jag ska börja filma. För att jag känner att jag har ingenting att säga. Och jag vet ju inte vad jag vill eller någonting sånt. Men nu stänger vi av och så börjar vi på riktigt. Hej då! Hej! Välkomna alla nya. Det är ju så himla många nya följare här. Och innan du nu rusar iväg och rycker i kyrkklockorna och skriker ut att Henrik Ståhl har blivit viral här, så vill jag bara säga att det här är ju ett engagemang som jag har betalt för. Jag har alltså lagt lite pengar på att marknadsföra mig själv här på YouTube. Och det har genererat nästan 4000 nya människor som trillar in typ över natt. Om du är en av dem så vill jag bara säga hej och tack och vad kul att du följer mig. Och jag skulle väl vilja ta tillfället i akt och berätta lite vem jag är och vad jag gör för någonting. För det är inte helt lätt att beskriva. Min dröm, och det här tjatar jag ju om då, är ju att skaffa mig och bygga mig mitt eget universum. Vad det betyder rent konkret, det vet inte jag riktigt faktiskt. Det handlar väl om att det här, som du ser här nu, det är en del av ett verktyg. Det handlar om att det här som du ser just nu, det är mitt verktyg för att bygga mig en värld där jag är trygg och fri att uttrycka mig som jag vill. Och låta mig själv få växa eller krympa eller beroende på vad jag hittar på. Usch, vad dåligt. Hur fan ska jag kunna beskriva? Usch, vad jag är dålig. Det är lite att det blev väldigt mycket snack om mig. Där jag bara stod upp, rakt upp och ner som ett fån och pratade om mig själv. Så därför så tänkte jag att jag skulle göra lite så här så det blir lite rörelse i bilden så det inte känns som att jag bara står och rakt upp och ner som en programledare och pratar. Så ni kan få se mitt lilla träsk här ute här bakom istället. Jag vet inte varför jag visar det. Jag ville bara, det här är typ en väldigt visuell del av min tomt. Som ser ut lite grann som någonstans i något mangroveträsk. Någonstans. Okej, nu har jag visat nog. Och nu går vi tillbaka till den talande stolpen Henrik som berättar om sig själv. Varsågod Henrik. Okej. Min dröm är att bygga mig... Tjata om det här jävla universumet. Okej, nu blir det för mycket snack igen. Så jag måste lätta upp lite med lite rörelse igen. Jag kan visa en del av min tomt till. Vänta, här finns... det här är en grej som jag hängde upp för 3 jular sedan och som sedan dess har hängt kvar i vårt körsbärsträd här. Fantastiskt va? Det tror man inte när man ser mig. Att jag är så julig och så slarvig. Okej, förlåt för att jag bröt. Nu ska jag låta mig själv prata vidare. Varsågod Henrik. Vad dåligt. Vad är det där att jag vill bygga mig mitt eget universum? Jag tror att det handlar om att jag vill känna mig trygg och hemma och mig själv. Och att kunna få göra det så mycket som möjligt. Så stor del av min dag som det bara är möjligt. Jag har ett jättestarkt behov av att kommunicera och det är det jag gör här och nu och genom alla mina andra grejer som jag pysslar med. Så välkommen hit och tack för att du är här. Det betyder otroligt mycket för mig att du överhuvudtaget ens snuddar vid tanken på att jag skulle kunna intressera dig på något vis. Det betyder otroligt mycket för mig och jag är så tacksam för alla uppmuntrande meddelanden, kommentarer och mejl som jag har fått under min lilla experiment här på YouTube. Okej, så det jag ska komma till nu det är alltså vad jag håller på med. Vad mitt universum än så länge består av. Jag är ju i grund och botten utbildad skådespelare. Jag gick scenskolan 1998 gick jag ut och då flyttade jag hit till Stockholm där jag bor idag. Jag har jobbat massor med barn-tv och många utav er som tittar känner säkert igen mig från Bolibompa och Salve och
Supersnälla Silver-Sara och Stål-Henrik och så. Jag jobbade på SVT Barn i mellan 1997 och nästan ända fram till 2020 i olika perioder till och från. Sen 2020 så är jag helt min egen och jobbar uteslutande med mina egna projekt. Det jag lever av nästan uteslutande just nu är min egen podcast Somna med Henrik som jag producerar själv, spelar in själv. Den släpps 2 gånger i veckan. Sen har jag en podd som heter Vandra med Henrik och det är nästan samma sak. Där är jag ute och går istället och ibland har jag med mig gäster då som är med. Det är en ganska ny podd. Somna med Henrik är från 2018 och är ju egentligen den största insomningspodden i Sverige som har uttalat syfte att hjälpa folk att somna. Så har du svårt att somna, gå in och lyssna på den. Sen finns ju Vandra med Henrik och det är mer en intervjupodd, även om den är lika flummig ungefär som Somna med Henrik. Varken i Somna med Henrik eller Vandra med Henrik så skriver jag manus. Jag förbereder ingenting och jag klipper inte bort någonting om inte det händer att jag nyser typ i micken. Annars så klipper jag inte bort någonting utan jag låter det vara som det är. Och målsättningen är att jag ska vara precis så intressant att det blir ointressant och precis så ointressant att det blir intressant. Sug på den. Sen har jag en podd till som heter Henrikland och det är en samlingspodd för alla mina projekt som inte kan rymmas under paraplyet Somna eller Vandra med Henrik. Henrikland, där släpptes en serie till exempel med mig och mina gamla kollegor på Bolibompa, Johan, Sara och Ylva. I 4 delar som jag la ut där för några månader sedan. Jag lägger ut mina egna sketcher, mina egna improviserade experiment, saker som inte passar i de andra poddarna. Sen har jag gjort en massa olika försök på engelska. Jag har gjort försök många gånger att gå över till engelska i mina kanaler för jag vill kanske nå en bredare publik och så. Det kommer kanske hända en dag, men vem vet när. Jag känner att jag har väldigt dåligt självförtroende i det avseendet. Ja, nu, gud vad jag babblar. Jag förstår inte varför jag håller på. Men då bryter jag igen och så gör jag lite, det är så fint här. Ser ni att körsbärsträdet börjar slå ut? Titta vad fint. Nu är det vår. Sen producerar jag också en podd som kommer släppas i höst. Där jag inte är med, men där jag är beställaren och den som producerar och klipper podden. Och det är hemligt än, men mer om det kommer senare. Sen är jag ju författare också. Jag skriver böcker, texter, pjäser, operor. Jag har skrivit 2 operor. Den första hette Hion om natten som jag gjorde tillsammans med Kristoffer Nobin och den andra hette Gloomy Sunday som jag också gjorde tillsammans med Kristoffer Nobin. Jag och Kristoffer har förut också gjort en världens enda, vill jag säga då, utan att ha täckning för det. Världens enda opera för Instagram-formatet. Det var asmånga år sedan, typ 10 år sedan. Och den kan du hitta på min Instagram. Långt ner i flödet, typ 2013 gjorde vi den. Sen skriver jag pjäser också. Kanske mest känd är min pjäs Vial som jag skrev åt Profilteatern i Umeå 2012 och som sen blev en långfilm och som sen blev en bok. Sen har jag skrivit en pjäs som heter Henrik en tönt som jag spelade som monolog i 10 år på turné i hela Sverige. Den handlar om min egen uppväxt och min egen mobbning som jag utsattes för under högstadiet. Henrik en tönt har också spelats på finska, inte av mig dock, i hela Finland, för högstadieskolor i Finland. Och så skriver jag böcker. Och då har jag skrivit 2 böcker själv. En heter Livskartan, kom ut 2013. En heter Till Vial. Och det är ju baserat då på den här boken, pjäsen som jag skrev åt Profilteatern, som sen blev en långfilm. Och då var jag inte riktigt nöjd med långfilmen. Den var fin och så, men inte riktigt som jag ville ha den. Och då skrev jag den här boken. Den kan man fortfarande köpa, BTV. Och sen i höst så kommer jag med en ny bok tillsammans med Titti Persson, som är en gammal kompis och författarkollega. Och den bygger på en annan pjäs som jag har skrivit. Och jag ska inte säga mer än så,
Men den kommer också i höst. Kommer den. Hemligt än så länge. Jag borde egentligen lägga ut bara allt detta. Inte klippa det. Så du får se hur det verkligen går till. Istället för att se det så här uppklippt. Det kommer jag inte göra. Jag är uppvuxen i Dalarna. I en liten by utanför Falun. Jag hade det svårt när jag växte upp. Jag tyckte att den lilla byn där jag växte upp var en svår miljö. Där kravet på vad som var en riktig kille var... Jag uppfyllde inte de kraven, upplevde jag. Jag upplevde att jag var utanför på fler än ett plan. Och det var svårt för mig att känna att jag hade ett hem där. Jag tror att bygga sig sitt eget universum är att ge sig själv utrymme att växa. Och det är det jag vill göra. Och för att det ska ske, för att det ska få en motor, så behöver jag en publik. Det är så det känns. Och jag tänker också att Okej, så det här var allt jag hade att säga just nu. Jag är jätteglad över att du är här. Och att ni är här allihop. Och kom gärna med förslag på vad ni tycker att jag ska göra mer. Göra bättre. Göra sämre. I möjligaste mån. Och nej, men jag älskar er, så är det ju. Alltså ta det på rätt sätt. Jag vet att jag inte känner er. Så att jag vet. Jag är ingen galning. Men jag älskar att jag kan stå här och prata och att ni tittar. Så tack för det. Tack från hjärtat. Och jag hoppas att det här ska bli en långvarig relation. Så tack för mig den här gången. Jag försöker släppa minst en grej per vecka. Shorts kommer varje dag. Men det är för att jag delar dem direkt från Instagram. Och så kan man också, om man vill, bli medlem i min lilla klubb Henrik som finns här. Det kostar 9 spänn i månaden eller något sånt. Där släpper jag mer privata grejer. Inte så polerat som det här är. Så himla polerat innehåll. Okej, puss och kram. Jag måste sluta nu. Förlåt att jag pratar så mycket. Och ni är fantastiska. Och puss, hej då. Jag avslutar med den här bilden på körsbärsblommorna som snart kommer att slut, för att skapa en känsla av harmoni. Och bidra med lite trivsel. Så här. Och så kan under tiden, för er som tittar på enheter där det stöds, så kan ni se lite skyltar på vad ni ska titta på härnäst. Eller prenumerera och sådär. Allt det vanliga. Puss och kram, tack för att ni tittade. Hej då!